Ja, hej allihopa. Kul att komma hit. Jag heter Anders, jag är psykiatriker och jobbar som sagt vid Sophiahemmet. Och jag tänkte prata om det här, hur det kan komma sig att ADHD faktiskt kan innebära en fördel. Och jag vill börja med att säga att jag vill inte på något sätt bagatellisera ADHD, för det kan tveklöst innebära ett enormt lidande. Och det har jag sett alldeles för många exempel på under mitt yrkesliv, så att det vill jag poängtera. Men det är också så att det finns ett antal fördelar med ADHD, och de skulle jag vilja lyfta fram. Men till att börja med så skulle jag vilja prata lite grann om vad ADHD egentligen är. Och då är det kort och gott att man ska ha problem med koncentration, impulsivitet och hyperaktivitet. Det är en symptomdiagnos som bygger på att man har problem inom de här tre områdena. Och det är inte så att det finns en röntgenundersökning som kan visa om man har ADHD, och det finns inget blodprov, utan det bygger helt på att man har problem med det här, och man ska ha haft de problemen som man var liten. För ADHD är inget man får, utan det är något man föds med. Då kan man ju tycka när man ser det här att men det här är väl svårt att avgränsa, för alla kan ju ha problem med koncentrationen och alla kan ju vara mer eller mindre impulsiva och så. Och precis så är det. Det finns ingen tydlig gräns mellan vad som är inom citationstecken normala koncentrationssvårigheter och vad som är ADHD. Och den svårigheten att dra en gräns, den gör, tycker jag själv, att man kan kalla det för att vi ligger alla på en ADHD-skala. Vissa har nästan inga sådana drag alls, de ligger lågt på skalan, och andra har mycket sådana drag, och en del har extremt mycket sådana drag. Och så stora problem till följd av de dragen att det kan vara motiverat att sätta en diagnos. Den här svårigheten att dra en linje, den tror jag bidragit till att antalet som får diagnos ökar så kraftigt. Man har börjat flytta över fler och fler och fler på, så att säga, ADHD-sidan på den här gråskalan. Och numera så har, som ni säkert känner till, över 10% av alla tonårspojkar i Stockholm en ADHD-diagnos. Och det finns amerikanska delstater där 20% har diagnos. I Mississippi har till exempel 30% av alla pojkar en ADHD-diagnos. Vad beror ADHD på i hjärnan då? Ja, det beror inte på att man äter fel mat, och det beror inte på att man inte får en ordentlig uppfostran. Det kan naturligtvis, så kan brist på uppfostran ibland ge problem som för tankarna till ADHD, men det är i grund och botten inte genuin ADHD. Vad man däremot vet är att våra gener är viktiga bakom ADHD. Det är inte det enda som avgör, men våra gener är oerhört viktiga. Och när man har studerat genetiken bakom ADHD så har man kunnat se att många av de generna som tycks ligga bakom det här, de är på ett eller annat sätt kopplade till hjärnans belöningssystem, som heter nucleus accumbens på medicinspråk. Hos många med ADHD så tycks det här leda till att man har en underaktivitet i det här belöningssystemet. Och nu när ni lyssnar på mig så har ni en viss aktivitet i ert belöningssystem. Om den sjunker för mycket, då kommer ni börja fundera på något annat. Då kommer ni zooma ur och börja tänka på något annat som skulle kunna aktivera belöningssystemet. Förmodligen mobilen då, för den har en fantastisk förmåga att göra det. Så att det här belöningssystemet, det behövs i grund och botten för att vi ska kunna rikta vår uppmärksamhet mot olika saker. Och då tycks många med ADHD ha en lägre aktivitet i det här systemet. Och det gör att det fröken säger framför i tavlan eller läraren, det skapar inte tillräcklig aktivitet i det här systemet för att man ska kunna orka fokusera. Och då zoomar man ur och tittar, finns det något intressant där då? Där. Och så blir man okoncentrerad. Man kan fråga sig, varför har vissa de här dragen då? Varför har vissa de här generna? Är det bara, ska man se det som en sjukdom? Nej, jag tycker det kan få många olika konsekvenser att man har underaktivitet i det här systemet. Man har ett ökat sug efter dopaminbelöningar kort och gott. Och det kan ta sig många olika uttryck. Det kan leda till en slags mental kortsynthet där man vill ha kickar omedelbart. Och kickar omedelbart, det kan ju innebära att man ett ökat sug efter droger eller hetsätning eller intensiva händelser, sensationssökande beteenden eller att man utvecklar någon slags arbetsnarkomani. Allt det här har visat sig vara vanligare hos personer med ADHD eller mycket drag av ADHD. Så att det här suget efter dopaminbelöningar kan ta sig många uttryck i praktiken då. Men varför har vissa det här? Finns det någon anledning till det? Ska man se det som en sjukdom? Jag tycker man förstår det lite bättre om man backar bandet och tittar på våran historia.
Om man tänker sig mänskligheten som 1 miljon år, och man kan argumentera för att det ska vara både längre och kortare, för det fanns naturligtvis aldrig en, så att säga, första människa, utan alla var vidareutveckling på en förfader som såg lite annorlunda ut. Men om man säger 1 miljon år, som ett mått man brukar ha, då har vi levt på det här sättet fram till för 10 000 år sedan. Vi var jägare och samlare på savannen. Vi förflyttade oss ständigt i jakt på föda. Vi var inte bofasta på en och samma plats annat än väldigt korta perioder, och vi brukade inte jorden. Och sen för 10 000 år sedan så gick man över till att bli jordbrukare över nästan hela världen. Och så för 200 år sedan så blev vi då industrialiserade. Och nu de sista 20-30 åren så har vi blivit digitaliserade, för det måste man ändå säga. De här tidsrymderna, de är så långa så det är svårt att få en uppfattning om det här, tycker jag, på ett intuitivt plan. Det är svårt att förstå de här proportionerna. Jag kan själv inte tänka mig en värld utan internet. Och 200 år, det är fullständigt ofattbart länge. 10 000 år, det går inte ens att greppa. Så jag tycker man förstår de här proportionerna lite bättre om man tänker sig människans historia som ett dygn. Och gör man det, då har vi levt så här från midnatt fram till 23.40. 20 minuter i 12 alltså. Och sen var vi jordbrukare från 23.40 till 23.59.40. Alltså 20 sekunder i 12. Och till slut så blev det så då. Och ska man vara helt korrekt så var vi faktiskt industrialiserade först, så att digitaliserade, alltså uppkopplade till datorer och nätet, det blev vi 1 sekund i 12, 23.59.59. Om man tittar på andra arter i naturen så ser man att evolutionen tar normalt lång tid på sig innan den gör stora förändringar. Och samma sak gäller oss människor. Vi har inte förändrats på vare sig 10 eller 20 000 år. Om vi kunde åka tidsmaskin 10 000 år tillbaka i tiden, då skulle vi träffa människor som levde så här, men de var som oss. De hade naturligtvis ett annat språk än vad vi har, och de hade helt andra erfarenheter än vad vi har. Och de var lite kortare, och det tror man beror på att de hade mindre protein i maten och fler infektioner under sin barndom. Men de hade i grund och botten samma hjärnor som vi har, samma mentala förutsättningar. Ett barn som föddes i den här världen och som fått växa upp hos oss hade vi inte märkt någon skillnad på. Så rent biologiskt så är det solklart så att vi är fortfarande kvar här. Och det är det här som har format oss, för det är så här vi har levt under majoriteten av mänsklighetens dygn. Vad var det för liv de här människorna levde? Ja, det är svårt att säga exakt naturligtvis, i och med att det inte finns särskilt mycket nedtecknad från den här perioden, eller ingenting egentligen. Och naturligtvis så skilde sig människors jägare och samlares livsbeteenden på olika platser på jorden. Men det finns ändå några slutsatser jag tror man kan dra, om inte annat när man studerar de som fortfarande lever som jägare och samlare. Och en intressant jämförelse är då att försöka titta på hur skilde sig det här livet från det här livet när man gick över till jordbruk. Och då tycker jag man skulle kunna säga så här, att olika samhällen ställer förmodligen ganska olika krav på oss. Som jägare och samlare så var det viktigt att kunna hantera en ganska föränderlig miljö. Det var viktigt att kunna ta snabba beslut och reagera blixtsnabbt på allt som hände runt om en. Och det var också viktigt att kunna planera snarare i termer av timmar och dagar än i månader och år. När man sen gick över till att bli jordbrukare så handlade det förmodligen mer om att hantera en och samma miljö. Att ta mer långsiktiga beslut. Dagarna blir mer rutinbundna. Att kanske bortse från distraktioner och inte reagera så snabbt på allt som händer runt om en. Och att snarare då planera i termer av månader och år. I det här perspektivet så börjar man nog inse, jag tror de flesta inser, att de typen av drag som vi idag kallar ADHD, impulsivitet, hyperaktivitet och koncentrationssvårigheter, de passar nog bättre in i den här världen hos de här grabbarna med pilbågen än i den där jordbrukarvärlden. Och vår värld som vi lever i är ju definitivt mer lik jordbruksvärlden än den värld vi lever i som jägare och samlare. Och då tror jag personligen att det här betyder att ADHD, de dragen vi kallar ADHD, de kan nog mycket väl ha varit en fördel på savannen i det liv som vi har levt under 99% av vår tid här på jorden. Och så flyttar vi det in i ett annan värld där det ställs andra krav på oss, och då blir det plötsligt en nackdel. I det här evolutionära perspektivet så kan man hävda väldigt mycket, och det är ofta svårt att bevisas. Men så finns det några konkreta bevis på att ADHD skulle kunna ha varit en fördel för våra förfäder på det livet på savannen. Och det gör det faktiskt.
När man har studerat genetiken bakom ADHD så ser man att många gener som är viktiga bakom det, de är kopplade på ett eller annat sätt ett ämne som heter dopamin. Och då är det viktigt att betona att ADHD beror inte på en gen utan det beror på en lång rad gener. Men en av de gener som återkommer i undersökning efter undersökning, den kodar för en receptor, en mottagare till dopamin. Och det fungerar som så att dopamin släpps ut från en hjärncell till en annan och då dockar det in i en receptor. Och de här receptorerna kan se lite olika ut från person till person. Det finns en form av dopaminreceptor som vissa föds med som kallas för 7R. Och den här 7R-varianten den har ungefär 20% av befolkningen. Och den leder till att när dopamin dockar in i den här receptorn då fungerar den lite sämre. Det blir lite sämre signal mellan de här hjärncellerna kort och gott. Och det betyder i grund och botten att belöningssystemet funkar lite sämre. Den här genen 7R, den har visat sig vara vanligare hos personer med ADHD. Och jag kallar den nu slarvigt för ADHD-genen, trots att ADHD inte beror på en enda gen. När man har studerat den här ADHD-genen inom citationstecken i en stam i Afrika, då har man kunnat se att de som lever som jägare och samlare i den här stammen och som har ADHD-genen, de har högre BMI. Och att de har högre BMI betyder inte att de sitter och mumsar potatischips, för de har ett snitt BMI på 17, så de har överlag svårt att hitta mat. Så det tyder på att den här genen underlättar för den, gör det lättare att hitta mat kort och gott. När man däremot studerar de som har samma gen och som är jordbrukare, då har de lägre BMI. Så samma gen tycks ge olika effekt beroende på vilken miljö man befinner sig i. Och det är ett tecken på att de drag vi kallar ADHD nog skulle kunna varit evolutionärt fördelaktiga under vår tid på jägare och samlare, som är majoriteten av vår tid på jorden. Om man då får höra liksom att ja, men du hade förmodligen gjort succé på savannen för 20 000 år sedan, då är det en ganska klen tröst om man står med dåliga betyg. Så därför så är det relevant att prata om vilka fördelar som ADHD kan innebära idag. Och då har det visat sig att ADHD är kopplat till kreativitet och att man tänker utanför boxen. Många med ADHD är mer kreativa. Långt ifrån alla, men många tycks vara det. Man har också kunnat se att de här individerna är ofta väldigt initiativrika, energiska, orädda, vågar prova nya saker. Och det kan nog vara en anledning till att det drag vi kallar ADHD är vanligare bland entreprenörer. Och det finns också liksom en nyfikenhet hos många. Och något som jag själv har sett är att många är väldigt bra på att skaka av sig sina misstag. De ältar inte det på samma sätt, utan de går hela tiden vidare. Hur ska man få de här fördelarna? Ja, om man börjar med kreativitet så finns det faktiskt några saker man kan tänka på och försöka få utväxling på det här om man har ADHD eller mycket drag av ADHD. Och ett sätt är att man ska tänka på att lära sig att organisera, men tillräckligt mycket. Organisation kommer förmodligen aldrig vara något man blir särskilt bra på, men man måste bli tillräckligt bra på det för att kunna utlopp för sina kreativa impulser så att säga. Det kan också vara en bra poäng med att jobba med andra människor som inte har så mycket av de här dragen. Olika barn lekar bäst. Så om man har mycket drag av ADHD så kan det i alla fall i arbetslivet vara en poäng med att jobba med dem som kanske inte har så mycket drag av ADHD. Utan någon som är bättre på systematik, som kan plocka ut en av alla ens impulser och göra något konkret av det. Då. Många beskriver ett väldigt kraftigt tankeflöde och med mycket idéer. Och då kan det vara att skriva ner dem och lära sig prioritera bland dem. För en kreativ process innebär naturligtvis inte bara att man kommer upp med en massa olika idéer. Utan man måste välja en av dem och fullfölja hela den här processen också. Och det kan också vara bra att dela upp arbetet i mindre delar. Och det hänger förmodligen ihop med att många med ADHD har ett ökat behov av snabba dopaminbelöningar. Finns det något man kan tänka på i plugget för att få lite utväxling på det här? Ja, ett tips är att man har ständig återkoppling. Och det hänger också upp med att de behöver snabba dopaminkickar. Så hela tiden feedback. Ganska korta uppgifter brukar vara bra. Och det hänger bra ihop med att många med ADHD tycks ha nedsatt arbetsminne. Det kan vara bra med konkreta uppgifter också. Ett bra exempel på det är simmaren Michael Phelps som har ADHD. Han fick diagnos som liten och hans mamma berättade att det var helt omöjligt för honom att lära sig matematik. Han var så totalt ointresserad av det. Så när han fick talet 200 dividerat med 3, då brydde han sig inte det minsta. Men när han fick frågan hur lång tid tar det att simma 200 meter om du simmar 3 meter per sekund, då blev det intressant. Och det här beskriver många med ADHD att saker blir mer, om de förstår nyttan med saker så blir det mycket, mycket mer intressant. Det gäller alla naturligtvis, men kanske särskilt de här individerna. Jag tror också att det är poäng att inkludera upptäckande i olika typer av skolmoment. Därför att det här är personer som är nyfikna av naturen.
Och slutligen så har fysisk aktivitet, som jag ska återkomma till, en fantastisk effekt på koncentrationen, framförallt hos människor med ADHD. I arbetslivet så kan det vara värt att tänka på att man jobbar med andra som kompletterar sig. Som jag sa tidigare, olika barn leka bäst. Många beskriver, med ADHD beskriver att de kan få ett hyperfokus. De blir extremt koncentrerade om någonting är tillräckligt intressant. Och de skriver att världen är antingen 100% intressant eller helt ointressant. Och då gäller det att sätta sig i situationer där man får sitt hyperfokus naturligtvis. Jag tror också att man måste lära sig mer om ADHD. Jag tror att det också att man ska vara lite försiktig med att generalisera, för att alla med ADHD är naturligtvis olika på samma sätt som att alla människor är olika. Fysisk aktivitet då, som jag har tjatat så mycket om vad gäller effekterna på hjärnan, det har visat sig ha en fantastisk effekt på koncentrationen hos människor med ADHD. Det förbättrar koncentrationen hos alla, men det gör det särskilt mycket hos dem som har ADHD. Och det gör i grund och botten, det är att fininställa hjärnans dopaminsystem. I ett intressant försök så lät man barn med ADHD vara fysiskt aktiva innan plugget i 30 minuter. De fick sporta och leka så att de fick upp pulsen i 30 minuter. Och så jämförde man det med en grupp barn som fick rita och måla i 30 minuter. Och så fick föräldrar och lärare gradera de här barnens koncentration under dagen. Och det visade sig att barnen som hade rört på sig upplevdes som mer koncentrerade. Av både lärare men framförallt föräldrar. Man har till och med kunnat se att barn som har ADHD och som är fysiskt aktiva, de kan minska dosen på sina ADHD-läkemedel. De kan inte avsluta behandlingen, men de kan sänka dosen på läkemedlen. Och det här är ett bra citat som en kollega vid Harvard har sagt, som heter John Ratty, att exercise is a small dose of Ritalin at exactly the right time. Och Ritalin är, som ni säkert vet, ett läkemedel vid ADHD. Varför är det så viktigt med fysisk aktivitet vid ADHD då? Ja, jag tror personligen att det beror på att de personerna som har ADHD, de har haft den här typen av roller inom stammen tidigare. Och när de är fysiskt aktiva, då efterliknar de mer sin naturliga livsstil. Att personer som har det här i sig, för dem blir det extra onaturligt att sitta still i ett klassrum och lyssna på det läraren säger och skriver på tavlan i 40 minuter. Det går särskilt mycket mot deras naturliga biologi. Och när de är fysiskt aktiva så tror jag att de efterliknar sin naturliga biologi på ett annat sätt. Och det tror jag är anledningen till att både barn och vuxna med ADHD och mycket drag av ADHD får så fin effekt på koncentrationen om de är fysiskt aktiva då. Varför är det lite relevant att prata om fördelar med ADHD? Ja, jag tror att till början med så måste man inse att myntet kan ha två sidor. Men vi tittar nog lite för ofta bara på problemsidan. Koncentrationssvårigheter kan paradoxalt nog innebära att man kan ha ett hyperfokus. Att man är lätt distraherad kan innebära att man är mer kreativ. Och att man är hyperaktiv kan betyda att man har en oändlig mängd energi som man kan göra väldigt mycket gott med, och man kan kanalisera den åt rätt håll så att säga. Så det är två sidor av myntet som vi måste se på båda. Och det finns en annan dimension i det här också. Det är att diagnoser kan bli självuppfyllande profetier. Om någon får höra att han eller hon har ADHD så finns det en risk i alla fall att en del tänker att jag kan nog inte göra vissa saker för ADHD. Jag kan inte plugga på universitetet för ADHD, eller jag kan inte ha en normal relation för ADHD. Och det tror jag är synd. Om den här typen av diagnoser blir självuppfyllande profetier, då är de faktiskt rent skadliga. Och jag tycker man kan jämföra med en hjärtinfarkt. En hjärtinfarkt bryr sig inte det minsta om vad man kallar den för. Den är vad den är. Men hjärnan bryr sig väldigt mycket om vad man kallar den för. Om någon får höra att han eller hon har ADHD så finns det en risk, tror jag, att det kan bli en självuppfyllande profetia. Så jag tror att det är viktigt att se på de här fördelarna och inte tro att alla problem ska lösas med diagnoser och mediciner. Men samtidigt så är det viktigt att inte bagatellisera det lidande som ADHD kan innebära för en del personer. Och jag hade en patient en gång som kom in, och jag visste när jag skakade hand med henne att hon hade så mycket ADHD som kokade över av det. Och hon beskrev en oerhört rörande livshistoria där hon hade hamnat i missbruk tidigt, suttit i fängelse och varvat det med ganska stora framgångar i livet faktiskt. Där hennes liv hade varit en enorm berg-dalbana. Och när hon fick diagnos och medicin, då blev hennes liv totalt förändrad. När hon kom tillbaka till mottagningen så grät hon och sa: tänk om jag hade fått det här när jag var 10. Då hade mitt liv sett helt annorlunda ut.
Och precis så var det. Hennes liv hade varit helt annorlunda. Så för rätt personer kan diagnoser och mediciner vara fullständigt livsavgörande. Men problemet är att om man börjar diagnostisera 10-15% av befolkningen, då kommer de personerna få höra, jaha, du också ADHD, ställ dig sist i kön bland alla andra. Och det tror jag är en viktig dimension i att vara lite försiktig med det här. Och slutligen så tror jag att många människor med psykiatriska problem och diagnoser, de har fantastiska förmågor som vi måste bli bättre på att upptäcka, som man allt för sällan eller allt för ofta missar. Så att för att återgå till den första frågan här, vad är ADHD? Jag ser på det så här, det är ingen sjukdom utan det är en grupp personlighetsdrag som har varit väldigt viktiga för oss människor historiskt och som fortfarande är det, men som vi måste bli lite bättre på att hjälpa personer som har det här att få utväxling på. Det var vad jag hade tänkt säga om det här. Tack snälla. Tack Anders. Tack. Du, jag undrar, här får du också en påse tack. Som tack för att du har varit här. Varför tror du att ADHD har blivit så hårt klassat liksom? Som diagnos? Ja, alltså jag tror att vi har en inneboende drift att kategorisera vår omgivning. Det har hjälpt oss att överleva. Vilka växter kan jag äta, vilka kan jag inte äta? Vilka djur är farliga, vilka människor kan jag lita på och så vidare. Vi har en väldigt stark drift att försöka kategorisera vår omgivning och stoppa in saker och varandra i boxar. Och då är det väldigt bekvämt med den här typen av neuropsykiatriska diagnoser. Jag tror att det ofta innebär en väldigt förenklad bild av verkligheten. Men är det vården då, är det enkelt för läkaren liksom att bara sätta den här diagnosen och ut med lite medicin och så är det bra sen, så är man av med dem liksom i vården? Alltså man sätter inte de här diagnoserna vid första besök utan man gör utredningar kring det här och jag tror att alla som gör de här utredningarna, de vill väl liksom. Men det finns en slagsida åt, tycker jag ibland, att man vill ibland sätta en diagnos, för patienter och anhöriga kan uppleva det som misslyckat. Om jag säger till någon att du har en hel del drag av ADHD, men inte tillräckligt mycket för att det ska vara diagnos, då säger de, vadå drag av? Antingen har man väl också, har man inte. Så folk tror att det är digitalt. Det är en viktig, liksom, det är en missförstånd som jag ville lyfta fram i den här boken. Och säga till de som har en del drag av det här att okej, du kanske har en del drag, det är helt normalt, det är ingen sjukdom. Det kan innebära att du har svårt med vissa saker, men det kan också innebära att du är väldigt bra på andra saker. Fokusera på det du är bra på då. Och om du fortfarande har problem, se till att vara fysiskt aktiv, minst 3-4 gånger i veckan. Om det sen är fortfarande är stora problem, då kan det vara relevant att diagnostiseras och utredas och så vidare. Men hur vanligt är det ändå att man medicinerar i ett tidigt stadium av ADHD? Ja, av de som diagnostiseras så får de flesta medicin. Och det är egentligen så ska det vara det sista. Är det helt rätt liksom, att börja ändå med medicin? I praktiken blir det ofta så. Mm. Men egentligen så ska det vara så att det är det sista man gör. Men så ser det inte ut i praktiken. Okej. Okay. Är det ett storstadsfenomen? Jag tänker, ser det likadant ut? 10% nämnde du av alla pojkar i Stockholm. Ja, precis. Det finns, ser likadant ut i Luleå? Liksom. Ja, i ett antal kommuner så ligger man över. I ganska många kommuner så är man nu över 10% faktiskt. Så det stiger över hela landet. Vad är ditt bästa tips för en förälder kanske, eller någon som funderar över om ens barn har ADHD eller om man själv i vuxen ålder har det? Ja, jag tror att tipset är just det att svaret på det är inte digitalt. Har jag eller har jag inte? Liksom, utan svaret är att jag kan ha en hel del drag av det och försöka titta lite mer på fördelarna som kan vara förknippade med det och hur man får utväxling på det. Det är fler barn som får ADHD-diagnos än vuxna. Betyder det att ADHD växer bort? Nej, det tror man nog inte att det är så faktiskt. Utan snarare är det så att barn kan man inte välja sin omgivning på samma sätt. Skolan är vad den är. Det har varit i alla fall lite one size fits all. Medan man som vuxen kanske kan välja att yrken och livssituationer och så vidare som passar mer ens drag. Så det skulle kunna vara anledningen till att fler barn diagnostiseras. Så att jag har inte skrivit en bok som handlar om allt om ADHD som en komplett belysning. Men det jag ville belysa var en viktig vinkel som jag tror har fått lite för lite ljus på sig. I alla fall ur ett forskningsperspektiv.
Ja, men och jätteviktigt också att den får, att den blir mera spridd, att det finns så många fördelar med det så att ADHD inte blir en sån här skäms och en gliringsdiagnos. Exakt. Som jag sa inledningsvis. Precis, exakt, och att det inte blir självuppfyllande profetier, det tycker jag är jätteviktigt. Ja. Ett bra exempel på den här boken hade med, det var en forskare som fick Nobelpriset i fysik som heter Michael Kostelitz. Och han hade svårt i skolan, tyckte skolan var jättetråkig och upptäckte sen sin stora hobby och det var klättring. Och det blev han enormt duktig på, en av de bästa klättrarna i Europa och har namngett olika leder och sådär. Och sen hittade han sin andra stora fokus i livet och det var fysik. Och det blev han också uppenbarligen duktig på i och med att han fick Nobelpris i det. Och han har beskrivit att hur administrativa uppgifter är totalt ointressanta för honom. Han klarar inte av det, men han är väldigt kreativ. Hans son diagnostiserades med ADHD, då utredde han sig själv och fick också diagnos. Och han är ett bra bevis på att det handlar inte om intelligens, utan det handlar om att hjärnan funkar lite annorlunda hos vissa människor. Tack för att du har varit här, Anders. Tack.